You know, the 232 tariffs on steel and aluminum have, in fact, helped save American jobs in the steel and aluminum industries. I plan to use all the tools in my toolbox as aggressively as possible to protect American workers and businesses from unfair Chinese practices. Handelsminister Gina Raimondo säger att den kinesiska regimens handelsåtgärder inte är konkurrenskraftiga utan tvingande och bedrägliga. Raimondo föreslår att vi använder tullarna för att jämna ut spelplanen och konstaterar att när spelplanen är jämlik kan ingen konkurrera ut USA. Hennes uttalande markerar ett sällsynt ställningstagande där man faktiskt är överens med Trumpadministrationens politik. I mars 2018 införde dåvarande president Donald Trump en 25% tull på stål och en 10% tull på aluminiumimport. Han införde också tullar på kinesiska varor för 50 miljarder dollar. Handelsdepartementet ser för närvarande över Kina-politiken.